Idag ska vi köra en Tabata och det betyder att vi kommer köra 20 sekunders träning och 10 sekunders vila. Vi kommer göra två stycken olika saker och vi kommer variera dem, så vi kommer byta mellan dem. Och den ena som vi ska göra är höga knä och vi rör oss så här i 20 sekunder. Sen kommer vi vila 10 och sen kommer vi göra uppåt 20 sekunder. Okej? Okay? Och totalt blir det 4 minuter. Ja. Welcome to Tabata. 5, 4, 3, 2, 1, go! Three, two, one.